Tjena, välkomna till Slädfrax TV. Hörrni, idag är håret kammat, jeansen är på och fulmössan är slängd. Och då kanske ni undrar varför det? Jo, det är så att Mattias vill vara uppklädd när han är med två av skoterbranschens skönaste herrar. Till att börja med Dennis Åberg, känner ni säkert igen från Minab Kiruna. Han tog sin familj och urbaniserade ner till metropolen Örebro där vi befinner oss idag. Och Viktor Paulsson, kampsportsexperten som får självaste Jackie Chan att se ut som en amatör. Och vad gör vi här idag, grabbar? Jo, idag ska vi titta närmare på vad Maptunen och Maptun kan göra för 900 Ace Turbo R, den maskinen som jag sitter på idag. Det är inte bara optimering utan det är också en rad olika servicefunktioner och en hel del hårdvara som vi ska titta på. Ja, spännande. Nu har ju vi testkört den här maskinen under förra året och den går ju som ett skollat troll. Vad är det? 218 hästar, va? Ja. Men vi har också med oss en till maskin, en Catalyst 858 som vi hämtade ut igår. Och där håller väl ni på att ta fram ett kit som förhoppningsvis ska kunna släppas ganska snart. Berätta lite mer om det, Dennis. Ja, vi är i startgroparna för servicescheman. Effektmätningar ska göras idag. För att utveckla steg 1 då, är målet. Och även kunna köra monitoring och loggning som vi gör på alla andra fordon. Ja. Så vi ser hur långt vi kommer idag. Ja, men som ni hör så blir det här en riktigt fullspäckad episod och den kommer faktiskt avslutas med att vi träffar vdn och ägaren Fredrik Bengtsson för en exklusiv intervju där han får berätta lite om historien bakom Maptune, hans passion för powersportindustrin och också hans framtida vision. Så som ni hör, det här vill ni inte missa. Är ni redo att köra igång, grabbar? Jajamän! Då kör vi! Ja, men sådär då, Viktor. Då har vi testkört den här i dynon, fått fram riktigt fina siffror. Och om du berättar lite mer specifikt, vad är det ni erbjuder till det här motorpaketet 900 Ace Turbo R? Jo, vi har ju valt att samarbeta med Precision EFI i Kanada vad det gäller produkterna till 900 Ace Turbo R. Och framförallt är det ju för att 900 Ace Turbo R är utrustad med den nya MG1 DCUn som är låst faktiskt från fabrik. Alltså en original MG1 DCU kan du inte flasha, alltså byta filer i. Men det problemet har ni löst, eller hur? Det har vi löst. Så Precision EFI, de låser upp egentligen MG1-styrdonen så att vi kan kommunicera med vår Maptuner. Och vad är det för fördelar man får när man flashar sin maskin? Förutom då massvis av hästkrafter. Ja, precis. Effekt har vi hittat. Det har ingen snack om den saken. Det vi har egentligen, det är ju en förbättrad gång i motorn. Du får en betydligt mjukare gång i den, du får ett starkare både låg- och mellanregister framförallt då. Men du får också mer effekt på toppen. Så att det är en väldigt fin balans mellan effektuttag och hållbarhet. Ja. Om vi kollar på, förutom själva flashningen, vad är det för hårdvaror man installerar när man flashar maskinen för att få det att lira? Precis. Steg 1-programmet då från Precision EFI, det lämnar ju 218 hästkrafter. Maskinen original lämnar 180, så att det är en bra ökning i effekt. Mer än bara programmet då, så behöver du då byta till en uppblåst MG1 DCU. Du behöver även uppgradera downpipen, alltså röret där som går mellan turbot och ljuddämparen, för att få ett bättre flöde på avgaserna. Och när vi pratar om att flasha maskiner, jag har också lanserat den här nya smarta dongen Nano. Precis. Och det med en app till telefonen. Exakt. 20 sekunder, berätta lite snabbt vad fördelarna med det. Fördelarna är ju egentligen att med Maptuner Nano så kommunicerar du helt via Bluetooth och din smartphone. Så du behöver inte en PC och du behöver ingen internetuppkoppling. Så det innebär att du kan egentligen göra det här on the go, uppe på fjäll om du vill? Ja, precis. Du kan spara ner trimfilerna lokalt på Maptuner och enkelt byta då. Och den där kan sitta fast på skoten i, i rätt läge då? Ja, precis. Även när den inte används? Exakt. Så att när den inte används på ett par minuter, då går den in i strömsparläge. Så att den sparar maskinens batteri. Nice. Sista frågan. Vad kostar det här kittet och var köper man det någonstans? Det kan du köpa direkt utav oss eller genom någon av våra återförsäljare. Priset på kittet med downpipe
Nano ligger på ungefär 22 000 kronor. Ja. Men det är na- typ 500 kronor per häst. Det är exakt. jäkligt väl investerade pengar med tanke på hur mycket vi skoteråkare kostar på våra maskiner med tillbehör. Du får sällan 500 kronor per häst. Nej, precis. Det Så. är ett bra pris, absolut. Det vi också kan erbjuda då till de här maskinerna som har aktiv fjädring, det är alltså att vi kan också flasha om faktiskt fjädringsmodulen. Så att vi får fjädringen att arbeta bättre. Okej, och det ingår också när man beställer det här kittet? Nej, utan det är tilläggsköp då. Okej. Som ligger på ungefär 5 000 kronor. Ja. Ja, som ni hör, ni kan ändra allt från fjädringen till motorkaraktären och allt on the go på fjället via den här appen och lilla dongen. Ja, precis. Ja. Och vi har ju samma stöd såklart genom vår Maptun-enhet då. Ja. Bra, men då är vi färdiga med den här 900 Ace Turbon. Så ska jag och Dennis bara kika på Catalysten 858. Så där då Dennis, då har vi dynokört nya Catalyst 858 och förmodligen den första i Sverige. Vad säger vi om värdena och resultaten? Resultaten är jättefina och vi ser mycket potential att utveckla vidare på detta. Spännande. Vad är nästa steg i processen? Nu fortsätter vi dynon, väntar på vår egen katalyst Ja. som kommer nu i veckan. Och sen är det bara dynokörning och optimera ännu mer helt enkelt. När kan vi Catalyst 858-ägare förvänta oss att ni släpper den här flashen? Slutet av januari skulle jag säga. Och nu förstår jag att du inte kan svara på den här frågan, men vad för skillnader och effektmässigt och kommer vi märka, vi som flashar om maskinerna? Det vi ser redan nu är ju bättre gassvar, mellanregister blir starkare och så några extra hästar på toppen. Så som ni hör så är det mycket att se fram emot för oss Artcat-ägare. Men nu har vi varit här ett par timmar och jag tänkte att vi ska dra vidare till er nya anläggning och träffa er VD Fredrik Bengtsson. Det tycker jag. Yes, då kör vi! Äntligen, då har vi Fredrik Bengtsson här, VD och grundare för Maptune Performance. Och vi kommer ju faktiskt precis från ert nybygge, superfina lokaler, och jag tänkte vi ska prata lite mer om det senare under den här intervjun. Men först och främst, jag är väldigt nyfiken på historien kring Maptune. Du har ju lyckats bygga ett multinationellt företag, har kunder över hela världen och har tagit fram produkter till mer eller mindre alla powersportfordon, båtmotorer, bilar och så vidare. Berätta, hur startade allting? Ja, det där är ganska intressant. Som mycket så kanske startar man en hobby såklart. Så man tycker det här är ju riktigt häftigt. Alltså gilla prestanda, acceleration. Det var där det började. Och ung ingenjör som jag var, det här är ju 25 år sedan, så börjar man ju redan direkt intressera sig. Vad händer? Vad är det som... Så börjar man förstå mer av vad en motor är och vad turboladdning framför allt vad det är. Och läser på sig på detaljer på ganska djup nivå egentligen på hur saker och ting funkar. Och det var ju så allting började, ett superintresse. Och det började med bilar? Ja, precis. Ja. På den tiden så var det ju bara bilar. Det är ju 25 år sedan och på den tiden var det ju Saab. Många känner ju igen oss på grund av Saab. Ja, precis. Så den resan har vi kör vi fortfarande. Faktiskt fortfarande. Men det var så det började och vi började redan då göra lite verktyg. Jag är programmerare från början, elektronik och mjukvaruutvecklare. Så började att ta fram egna verktyg för att kunna modifiera mjukvaran i en bil. Egentligen. Så allting började. Och det var någonstans där kring 2010 när det började med powersportfordon. Jag är lite nyfiken. Hur kom det sig att det gick den vägen och började nischera åt det hållet och din passion för powersport? Ja, det där är ju jätteintressant. Alltså, runt 2009 när vi hade släppt vår första Maptune, den här
stora fula mapptunneln. Men ändå den gjorde sitt jobb, så den var bra. Ja. Då kom jag i kontakt med Jonathan på VTech och han frågade mig om jag kunde göra mapptunnor till vattenskoter. Och ja, det kunde jag väl göra. Och vi diskuterade mycket och Jonathan är väldigt ihärdig och till slut så kände vi att jag gör det. Så att min fru tyckte jag var helt knäpp. Så ni började med vattenskoter alltså? Ja, vem trimmar vattenskoter tycker hon då? Ja. Sen, men det vart ju... Kolla vad vi är idag. Ja, det vart jättebra. Så vi har ett fantastiskt fint samarbete idag där vi tar fram jättemycket fina produkter tillsammans då. Så att då börjar vi då med vattenskoter och ganska direkt så halkar vi in på snöskoter. Det är ju liksom samma sak egentligen. Vi bor i Sverige, halva Sveriges befolkning äger nästan en snöskoter liksom, eller har i fjällen, så det är en stor marknad här i Skandinavien. Nej, men då börjar vi och lansera våran mapptuner och vi fick kunder över hela världen redan då och vi hittade bra samarbeten och sälja våra produkter. Så att det var så det började i alla fall. Sen har ju vi jobbat väldigt mycket med mapptunersystemet och vidareutveckla det, för det är ju ett otroligt fint system och kan otroligt mycket. Ett stort backend-system och mycket funktionalitet i mapptunern. Så mapptunern kan ju väldigt mycket idag. Allt ifrån att byta programvaror till diagnos, läsa felkoder. Vi kan till och med aktivera spridare och tändspolar för felsökning. Och, vi har jättemycket funktioner och vi försöker bygga på mer och mer där hela tiden. Så att. Kul att höra. Och jag vet ju nu, precis som jag sa tidigare, vi har ju varit ute på bygget och kikat och ni gör ju en full satsning. Egentligen redan med start förra året när ni profilerade om ert varumärke. Vi släppte den här nya Nanon och nu bygger ni otroligt häftiga lokaler. Berätta lite mer om det. Vad är tanken bakom hela den liksom, grejen? Nej, men alltså, vi har ju det bra som vi har idag, men jag känner ju liksom så här, vi vill stå för premium. Fullt ut. Vi har bra produkter, vi vill vara bra, bäst på support, vi vill vara bäst på allt egentligen. Och vi känner väl inte att där vi är idag, dels är vi för trångbodda, så att vi behöver mera plats. Och vi vill kunna leverera premium. Och här kommer vi kunna leverera premium i alla plan. Allt ifrån kunna visa produkter, ta det är ett showroom som... Ja, ett stort showroom också. Och sen har vi får vi mycket fler bromsbänkar. Vi kommer att kunna ha 3 bromsbänkar. För olika applikationer och såklart. Så att vi vill kunna erbjuda våra kunder den bästa upplevelsen. Alltså, och det behöver vi. Vi behöver ett nytt fint utvecklingscentrum och för att kunna göra det. Handlar det lite också om att effektivisera? Jag menar, ni är ändå ett stort gäng nu och det är många ingenjörer och det är mycket folk och i rullning och det är mycket produkter som hela tiden jobbas på. Det blir kanske också lite mer effektivt med en ny anläggning som är helt anpassad efter era önskemål och för att... Det blir ju helt fantastiskt. Jag menar, vi är ju ungefär 30 stycken. Idag är vi alldeles för trångbodda. Alltså, vi kommer kunna jobba mycket bättre. Och vi kunna jobba med andra också. Jag har ju som ambition att kunna jobba mera med universitetet, kunna göra satsningar tillsammans med dem. Jobba med andra firmor och kunna bjuda in återförsäljare och köra utbildningar. Bjuda in med samarbetspartner överhuvudtaget från hela världen och kunna nyttja lokalen fullt ut. Vi pratade ju om det lite tidigare, just det här att det är ingen prestige som jag förstår det, eller som jag har fått uppfattning. Ni är väldigt ödmjuka och ni ser gärna till att jobba med olika firmor i branschen som gör samma sak som er för att kunna effektivisera och kunna, rätt man på rätt plats eller vad man ska säga. Hur tänker du kring det? Ja, men alltså, även om vi är ganska många ändå som jobbar med det här så är ju vi ändå inte bäst på allt. Även om vi har ambition att vara bäst på allt. Och kunna hitta då andra företag som är också väldigt duktiga och kunna jobba tillsammans för att få fram mera produkter och göra ett ännu bättre jobb tillsammans. Vi har ju våran plattform som är väldigt bra, som många säkert vill använda för sina ändamål. Och de firmorna i sin tur har fin teknik som vi inte har idag. Så att kan man kombinera de bra grejerna och jobba tillsammans utvecklingsmässigt kan ju vara väldigt bra. Och framförallt tidsbesparande för bägge företagen, och man kan lägga ner energin på ännu mer nya och roliga saker.
Såklart. Så att vi försöker ju hitta bra samarbeten hela tiden och det gör vi ju. Ja. Jag pratade faktiskt med Victor om det lite tidigare, just gällande Precision där i USA. Och men det verkar funka riktigt bra och det är kul att höra att ni är öppna för det. Det är ett fantastiskt bolag som är extremt duktiga både hårdvarumässigt och även på teknikdelarna. Så att det kommer bli jättebra när vi väl får göra det 100% ut. Kul att höra, Fredrik. Och slutligen då, jag är väldigt nyfiken på att höra om dina framtidsvisioner och också vad vi som kunder kommer kunna förvänta oss av Maptune framöver. Det som kommer hända nu är ju liksom klart att vi får vår nya byggnad. Och där kommer vi kunna ta hand om kunderna på ett annat sätt. Vi kommer kunna jobba mycket mer med utveckling och nya produkter som kommer komma. Vi har en del riktigt roliga saker i pipelinen. Är det något du kan nämna? Ja, det kan vi väl göra. Vi jobbar mycket med just att vi kommer ha launch control för en hel del modeller. Vi kommer ha multimap som man kan väldigt enkelt med Maptunen switcha olika mappar. Wow. Det finns andra som har det också, men vi kommer komma med det och med lite nytänk också inom hur vi kommer använda det. Lite som att ge kunderna ett maximalt värde när de flashar sin maskin med Maptune. Och det är väl, jag tror att det kan vara en jättebra grej att ha just mer själva flashningen, kunna erbjuda olika tjänster och sånt för att också knyta kunderna till er. Ja, men absolut. Men vi jobbar ju redan nu mycket med diagnos och felsökning och sådana bitar. Och vi kommer ju nästa år släppa också att vi kan koppla upp oss mot vilket fordon som helst var det än i världen du är för att kunna hjälpa en kund. Så att är du ute och kör snöskoter på ett fjäll och det finns täckning så kan vi komma åt maskinen egentligen och se vad som händer i realtid. Och då kan man hjälpa kunder med både folk som vill ha mera prestanda direkt då liksom. Eller man har ett problem, någonting händer i motorn, vi kan hjälpa man till med diagnos härifrån. Så att det är lite fräna grejer man kan göra liksom, som kan ge ett större värde för kunden. Självklart kan man ju alltid spela in som det är redan nu och sen skicka data till oss i efterhand, men vi kan även realtid. Och det kan vara intressant även under race. Om man får ha telemetri så kan man ju köra telemetri till ingenjörerna som sitter och tittar på maskinen till exempel. Och då kan man ju skicka allt från motorn till lambda till avgastempel, vilka sensorer den har. Så det är ju lite coolt. Det låter bra, Fredrik, och slutligen, är det någonting du skulle vilja tillägga till våra tittare ute i Powersport Sverige? Ja, men absolut. Det kommer ju komma mycket roliga saker här som jag hoppas att många uppskattar. Så att vi vill ju bli bättre hela tiden och kunna leverera bättre produkter och bli bättre på alla sätt och vis som går att bli bättre. Vi på Sledtrax tycker ju att ni gör fantastiska produkter redan idag eftersom vi kör mycket av era produkter. Men man kan alltid bli bättre, man ska alltid ha en strävan att bli bättre för att kunna leverera den bästa upplevelsen och ha den, ska man säga, största kundnöjdheten. Absolut. Så att, men det har varit superkul att vara här nere i Örebro. Träffa Victor, träffa Dennis och framförallt träffa dig, Fredrik. Så tusen tack för att vi har fått vara här och testköra vår 858 Catalyst i dynon. Testköra den här 900 Ace Turbon. Få se era fantastiska lokaler som vi också kommer att besöka senare under nästa höst och se hur slutresultatet blev. Och glöm nu inte, alla kära tittare där hemma, att följa oss på sociala medier. Facebook, Instagram, YouTube och givetvis sledtrax.se och sledtrax.no. Så hoppas jag vi syns i snön i vinter. Tack!